No is here. Yes, he's still here. Y Daisy Luthor. Yes, jag håller koll på honom nu. Är det typ gamebug? Nu åker han Nej, gå bil, på andra och sen får du skriva. Han är inne på kartan. Va? Eller han var inne på kartan nyss, men han kör bil. Vilken är det man skulle, vilken var det man skulle ta? Ja, näst. Men vilken var det man skulle ta när man ska rapportera? Andra och sen får du skriva. Ja, andra. EDC Lerator. Jag håller på att filma in också så jag kan sätta ut det också. Ja, yeah. Look. Han teleportar sig. He's TP'd. Teleporting to my friend. Vanillpojken. So he's teleporting from... He's teleported from here to here. Mm, det är bara att kolla på kartan. And now, look, they're gone. Ja, nu försvann de. Nu är de borta. Ja, men han var alldeles nyss borta vid huset där vi är och nu var han där borta dörren. Nu kommer vi spawna någon annanstans. Get us, see the tourist there. And look on this map. And now he's there. No, look. Kolla. Look, he's there. Kolla. Han är alltså så jävla no, the map. Kolla, han är mitt på kartan. Och så no, he's still there. Look, he's on the map. He's in the map now. And looking yes, from where he's gonna teleport. Look, ah, he's gone, he's gone. Oss. No, he's here. Look. Jag he died. Yeah. Jag var inne på kartan och ändå han har backat ut döda om innan han dödade mig eller Lolo. Jävla suppa. Han respawnade framför mig två gånger. Två jag vet. Gånger. Alltså han är ju sämst. No, he's here. Look, he's on the map. Alltså han är inte bra. Han är utöver det, så han är inte bra någonstans. Look, now he's here, now he's here. Ja, det är det. Alltså han är inte bra någonstans. Han är ju så jävla dålig. Gör det. Ta bil fort och se till när du ska ta bil. Look, now he's here. Nej, nej, nej. Jag har en snabb sparat. Jävla lite fitta alltså. Han kommer ju dit. Now he's on the map. Look. No, he's still here. Okej. Okay. Hur kan han skjuta mig? He's shooting my friend. My friend is Lulu Silver and my friend is Vanillpojken. And he's shooting through the walls. Oh no, he died. Okej, där blev jag överkörd. Look, he's on the map. Där blev jag faktiskt överkörd. Jag känner det. Hallå, nu är han uppe vid sig igen. He's on the map. Det är liksom, jag försöker bara komma hem. And now he's here. No, he's here. Oh, no. Han sa ju att teleportera, han kan... Kolla, alltså, han är ju på andra sidan ett hus, inte ens här kan no, han... He's... No, he's here. Ja. Alltså kolla, han är på andra sidan ett hus och inte ens då kan han gå. Inte ens på andra sidan ett hus. No, he's... No, he's here. Nej, han håller sig... Jag såg hur han höll på att... Han håller sig att jag tog med en jäkla machine gun. And now he's here. Show profile. Gå in på hans profil och skicka meddelande till honom. Ja, vi kan gå in på... Han är så jävla dålig.